Eftersom att det är fredag så tänkte jag skulle tipsa om fyra stycken bag-in-box-viner som faktiskt är riktigt, riktigt goda. Vi är ju alla vana vid att bag-in-box är himla smidigt och enkelt att ta med sig ut och så. Och det finns ju förstås väldigt mycket fördelar med det. Det finns också en del nackdelar. Vinet åldras inte lika bra och ja, det finns en del diskussioner kring liksom hur bra vinet egentligen är när man har en bag-in-box och att man kanske dricker mer än man egentligen borde just för att man har så pass mycket hemma. Men jag tycker att det är ändå smidigt att packa med sig en bag-in-box om man åker till Sälen, om man åker till sommarstugan. Det är enkelt att hälla upp det i en karaff om man vill servera lite snyggare. Och det finns en del av dem som är riktigt, riktigt bra. De här fyra, det är typiska sådana viner som vi brukar ha hemma och bjuda på när vi får lite gäster över eller ja, sällskapsdricka lite så. Nummer ett, Petit Chablis, ett vitt vin i en bra 2 liters dunk, om vi får säga så. Det är tacksamt för det är liksom lagom mycket. Och det här är ett friskt och fräscht vitt vin som är himla trevligt att sällskapsdricka. Och det är liksom, jag gillar det just därför att det är så här tacksamt att bara dricka som det är. Men också servera till klassiska vita rätter som till exempel lite fisk. Man brukar prata om att vita vin ibland har liksom en smak av grönt äpple. Tänk på det när ni testar det här, att det har lite så här Granny Smith-aktiga nyanser som är, ah, jag gillar dem skarpt. 299 riksdaler för 2 liter. Det är ju riktigt gott. Det här kan man utan problem servera på en fest också om man så önskar. Lite länkar och mer information om vinerna finns förstås i beskrivningen under filmen. Nummer 2. Bellingham Ancient Earth. Det är ett rödvin från Sydafrika på Shiraz-druvan. Och jag älskar Shiraz-druvan. Och fråga mig inte varför. Det bara är så. Det här är liksom ett sånt här skolboksrött vin av bra kvalitet som är liksom mustigt och det är liksom lite eld i det, lite lakrits och lite så här rostat. Ah, den är riktigt smarrig, framförallt i en så här bit grillat kött. Sista så här höstgrillen, då plockar man fram den här. Här har vi förpackning på 1,5 liter. Det är också väldigt trevligt. Det är kul att de börjar variera sig lite. Den här ligger på 159 spänn. Klart överkomligt och ett riktigt bra vin. Nummer 3. Heartwood Zinfandel. Och det här är lite kul därför att de här har jag gjort en del jobb med nyligen. Och då blev det ju så att vi hade ju lite hemma. Och den har liksom blivit en riktig favorit. Jag gillar den därför att det här är också ett så här ett rejält vin. Det liksom, om ni ursäktar uttrycket, lättdrucket. Förstår ni vad jag menar? Jag försöker inte uppmuntra någon till någon form av överkonsumtion. Man får vara så himla försiktig om man säger nu för tiden. Men jag tycker om det här därför att det går att dricka liksom som ett standalone-vin. Det behöver inte serveras med någonting till. Men det funkar väldigt bra till kött. Jag har ju lagat mycket lamm till det här och det är helt ljuvligt. Grymt gott vin, rekommenderar varmt. 3 liters box landar på 239 kronor och finns i beställningssortimentet. Vi måste ha ett rosévin med också, eller hur? Det här heter, och håll i hatten, Côte de Provence. Och jag har katastrofalt franskt uttal och det skäms jag inte det minsta för. Här har jag ju liksom ett klassiskt rosévin. Det har lite så hallontoner. Det är somrigt och det är himla trevligt. Utav många roséviner som jag har testat i sommar så är det här en helt klart en favorit. Jag gillar tonerna i det. Den är liksom frisk utan att känna saftig. Du vet så här, så att den blir liksom lite för söt. Utan det är liksom, ja, trevligt bjudvin. Den här lakrebaten ligger på 199 spänn för en box om 2 liter. Har du några andra tips på bra boxar som jag ska testa framöver så skriv en kommentar. Om du tyckte det här var trevligt med lite så här enkla vintips så tryck gärna på like. Om du inte redan prenumererar så gör det.